fortsätta ligga tajt i försvarsspelet, men vi får inte bli för fega mentalt. Vi vill fortsätta anfalla också. Är du nöjd annars med den första? Ja, det tycker jag. Det är mycket kamp och sådär, och det är lite nervöst. Det är som det ska vara. Det är en skön inramning, det är inget skönspel, men det är fight och det är mycket som står på spel. Va? Hur upplever spelarna att lira när det är sånt här tryck? Ja, det är helt ljuvligt. Helt fantastiskt. Men vi har varit bortskämda under året, för våra fans har varit fantastiska. Lycka till, andra. Tack så mycket. Så är det Stefan Rehn. Vi kommer alldeles strax med intervju med Mikael Stahre också. Stefan Rehn som var guldtränare med IFK Göteborg när han kom in som ny 2007. Och som ju tidigare också har guld både som spelare och tränare i Djurgården och IFK Göteborg. Han radar upp SM-guld på sin meritlista. Finns ju tillsammans med Jonas Olsson som Göteborgs tränare för tredje säsongen. De tog över ett IFK Göteborg som ju var åttonde lag i serien året innan de kom. Och sen har de skapat ett topplag för tredje året i rad. Stefan Rehn här och Jonas Olsson. Dags för Antonio Flavio och Ivan Obolo att sätta fart på tillställningen. Och de får vänta lite, för vi ska ha några ord från Mikael Stahre. Ja, nu står jag här med Mikael Stahre och Kostanare. Hur ska ni vända på det här? Ja, vi måste fortsätta, men det känns som att vi måste höja oss kvaliteten i sista tredjedelen. Tycker jag den avgörande passningen, inlägget, avslutade det lite för dåligt för att hota dem. Vad kan ni förändra för att just höja kvaliteten? Ja, vi är ännu noggrannare med bollen, men vi får fler alternativ där inne. Det känns som att vi är lite för tomma. De har fler spelare när de kommer än vad vi gör. Fanns det någonting som du tryckte på speciellt i omklädningsrummet nu i paus? Ja. Fanns det någonting speciellt som du tryckte på i omklädningsrummet i paus? Du som vinnare. Tack så hemskt mycket, Mikael Stahre. Det är dags för den andra halvleken. IFK Göteborg som leder med 1-0 mot AIK. Ja, vi är till och med igång och Motumba ute på högersidan som får med sig bollen här också. Martin Motumba har med sig Obolo i mitten. Dyrestam. Sjuttonåringen som får vara med om det här, född i december 1991. Häftigt att han har tagit en så stark plats i Göteborgs backlinje. Frispark för Göteborg. Och varning för Per Karlsson. Det är faktiskt hans första varning på hela säsongen. Trots att han är mittback så har han inte på hela säsongen dragit på sig en varning tidigare. Det tyder på hans fina timing tidigare under säsongen. Här var han tvungen att ta ett livtag om vi ser. Lyftningen mot Hussein. Flavio jagar efter för AIK. Motumba. I mitten finns Obolo. Där ja. Djordjic. Ortiz. Dully Johnson. Bra spel AIK nu. Motumba. Det är lyftningen mot Obolo. Ivan Obolo som är så bra i huvudspelet, en av allsvenskans bästa när det gäller träffarna med pannan. Inte riktigt träff på bollen, tillräcklig kraft ska vi säga, men ett bra slaget inlägg av Motumba. Och äntligen, om man nu ser det från AIK, jag kommer från Örebro. från deras ögon så tar sig Obolo förbi sin försvarare, ligger framför honom och kommer först på bollen. Och kanske kan det vara ett gott tecken så här i inledningen av den andra halvleken. Det är nästan så att Hussein får med sig den bollen mot Toifel. Erik Lund tar undan tillfället. Flavio till Motumba. Dully Johnson. Nils-Erik Johansson, Motumba. Dully Johnson har en yta här nu.
Man ser Obolo där borta. Ivan Obolo med läge för att göra 1-1. Nej. Det är offside. Det är offside där borta. Motumba ligger nu på vänsterkanten. Och Bojan Georgis på högerkanten. Det är inte mycket det där alltså. Nej. Verkligen inte. En mottagning sen, om det nog inte hade varit det, så stanna upp lite grann i sin mottagning istället för att ta med sig bollen. Men det är irrelevant i för sig nu när det var avblåst. Flavio. Flavio. Antonio Flavio. Kanske en dragning för mycket. Så drar han omkull motståndaren också. Han hade möjligtvis ett skottläge före den sista dragningen där. Flavio. Ändå en pigg start på den här andra halvleken från AIKs sida. Ja, intressant att Obolo nu börjar skapa. Han har ju inte synt så mycket i första halvlek och haft det lite trögt också de senaste matcherna. Efter att ha varit hårt bevakad av samtliga motståndarlag. Man ska komma ihåg att det spelet som IFK Göteborg hade i första halvlek kräver enormt mycket kraft och energi också. Att hålla i den hel match är inte det enklaste. Och behöver de ytterligare positiva kickar i den här matchen då för att orka jobba vidare på det här sättet. Hannes Stiller ut till Bjarnason. Bjarnason mot Marcus Jonsson. Ortiz ansluter. Och det är Ortiz som samlar in bollen. Bra boll mot Flavio, men utanför sidlinjen. Jag ska bara fortsätta lite med det resonemang jag hade. För att om då Göteborg inte orkar, som sagt, att bibehålla det här trycket, då har ju AIK det här passningsspelet som de har sökt i första halvlek hela tiden, men som de har misslyckats med där. Men kanske i ett sånt scenario att de kan börja få lite öppningar och ytor, och att det då gör IFK Göteborg lite mer osäkra.